Hej gossen. Hallå pappa. Ska du få din första skidmat? Hur känns det? Adrian. Adrian. Jag stryper. Hej Adrian. Hej Adrian. Hur är det med dig idag? Jo, det är bara bra. Vem är det som frågar? Lite bra. Ska vi äta mat? Gossen. Adrian. Du. Så. Och så är det jättebra att du byter kläder. Så vill vi inte veta att spotta ut det på mamma. Var den med vatten. Nu har den i. Ska vi smaka? Då börjar vi med morot och potatisfrä. Sett. Så här mycket han ska ha. Ta lite åt gången. Ja. Är det till dig Ta gossen? lite fot också.